Jag har Babylonsjukan. Alltså, vad är det där med Babylonsjukan? Ni snackar jämt om det. Kan du inte typ förklara det någon gång? Hela mitt liv, det är uppbyggt på ett sånt sätt att jag ska slippa vara intelligent för att klara mig. Jag ska liksom slippa tänka. Jag är styrd. Jag är som en konsument. Det är liksom att när jag läser en tidning eller ser på tv-program, det är då jag nås av det som någon har gjort åt mig för att jag ska tro att jag hänger med i världen. Och liksom, jag ska tycka att Christian Loke är skitrolig. Jag ska identifiera mig med minst en av karaktärerna, serien Vänner. Alltså, jag bor i ett land där man säger sig stå för någon slags fin neutralitet. Och vad är det? Det går ungefär ut på att låta så många nazister som möjligt fara omkring. Bara det inte märks. Mina kompisar, de är från samma orkeslösa skitklass som jag. Och det är liksom att vi vaknar på morgonen, går upp, går till ett jobb som finns där, för att vi måste vara där. Och varför måste vi vara där? Jo, för att vi måste vara en del av produktionen. Alltså, hela grejen, det är liksom att hela vårt liv i västvärlden, det är uppbyggt på ett sånt sätt att vi ska känna ångest, smärta. Liksom att vi ska må piss helt enkelt. Och Babylon ger oss hela tiden så här kortsiktiga lösningar på våra problem. I form av typ antidepressiva piller som vi knapper. Men då har du ingen lust att leva längre, vad är grejen? Jo, men inte på det här sättet. Man måste räkna till någon som inte ens bryr sig om mig. Alltså, jag förstår vad du menar, men jag är trött på att vara konsument. Jag är trött på att allt går ut på att tjäna pengar på andra. Men jag vet inte vad jag ska göra. Fuck you. Fuck you. Fuck you.